Det syns. Ja, det gör det. Om vi ska jobba för maten då? Ja, det vet jag inte. Det får vi se. Jag tycker att det är många som inte liksom, när man kommer tillbaka så luktar man fortfarande korv. Ja. Att det är många som inte fattar att de ska gå fram. Man får liksom ge dem ett steg för att de ska förstå att de ska gå fram. Ja. Det som är serverat. Ja, så att jag jobbar för det så skiter jag. Ja, alltså så här bara, nej tack. Oh, men jag har, där fanns det också.